Klockan är nu 9.13. Vi är till Sälen med gubbarna. Så väntar på roderresa. Stannar vi här, spelar ut en hel runda över hela Mejs. Jag kan säga blöt nu, men Mejl är spelet får vi fixa när vi kommer fram. Som en kissmatt i alla fall. Någon tar det kvar. 10 mil ungefär. Fortsätter på det. Klockan är nu 11:15. Anländer till Sälen. Så lite fint ute i backarna och i vädret. Nu ska vi in i Garejs nedstuga. In och packa upp lite. Käka lite lasagne som morsa gjort. Väldigt hungriga grabbar har vi i bilen. Vi ska in och käka. Packa upp. Väldigt som köpt in 40 minuter. Framme Garej! Det är det vloggen eller? Om vi är klara med skidåkningen för idag. Sitta i soffan nu och så gibba lite NHL. Svar och käka lite mat. Sen ikväll blir JVM. Det ska bli fint. Ja, just nu vill jag hämta pulverbåkar. Jag tänkte åka lite bakom bilen och se hur det slutar. Sen tänkte vi gå till backen och skit där, så vi hörs igen nu. I know you moved on to someone new. Hope life is beautiful. You were the light for me to find my truth. I just wanna say thank you. Leaving to find my soul. Told her I had to go. And I know it ain't pretty. Oh! Oh! Boom. Du kommer.